När franska revolutionen bröt ut så vände samhället upp och ner. Det var ett stort förtryck som gjorde att den utbröt, och efter revolutionen så samlades man under tricoloren, som är den franska flaggan med tre färger som står för budskapen som var gällande under den här revolutionen. Någonting som är intressant är att första världskriget påverkas i allra högsta grad av den franska revolutionen, eftersom Napoleon, när han samlade ihop sin franska här och drev ut i krig och tog över stora delar av Europa, så uppstod ett visst hat mot fransmännen som tog över det egna landet. Och innan det här så hade man inte riktigt haft någon nationalism att tala om, utan tyskarna helt plötsligt kände att det egna moderslandet hade blivit övertaget av fransmännen, och det började sippra fram nationalistiska känslor istället för som det tidigare kanske hade varit, att man kände en enorm tillhörighet till sin by eller till sin stad eller sitt yrke. Men nu kände man också för det egna landet, och man pratade om att landet hade en egen identitet som skulle liksom fånga in alla människor som bodde där. Och det här har väldigt stor betydelse för varför det första världskriget senare bryter ut, och även det andra skulle man kunna säga. Kort efter den franska revolutionen börjar man kolonisera delar av världen. Några av länderna vi ser här är väldigt aktiva. Och i takt med att man koloniserar så rustar man också upp sina fartyg som ska skydda de olika kolonierna och handelsvägarna. Och ju mer vapen du har, desto större krigsrisker. Och efter franska revolutionen så bildas det en massa olika pakter eller allianser. Men istället för att använda bilder som jag själv ritar, så kanske jag ska vara lite seriös. Under första världskriget var det vanligt att man använde sig av stridsgas, och att man byggde så kallade skyttegravar som egentligen var hål i marken för att skydda mot inkommande kulor eller granater. Maskingeväret, eller machine gun som det heter på engelska, var också en ny uppfinning under den här tiden, vilket kunde skjuta iväg enormt mycket skott. Och vi ser den här soldaten gömmer sig så att han kommer precis upp med huvudet. Allt annat var ju förent med livsfara, eller allt med vapen eller det kanske. På den här tiden hade man kanske inte det bästa antiflygvapen heller, utan man fick helt enkelt lösa det efter de utrustningar och vapen man hade. Här ser vi ett exempel på det. Här ser vi antagligen några franska officerare tillsammans med två damer som jobbar inom sjukvården. En nunna, det syns. De olika länderna hämtade också människor från alla ställen som man kontrollerade. Frankrike kontrollerade vissa länder i Afrika, och därför så var det många afrikaner som var med och stred på Frankrikes sida. Det här ser ut som en av de lugna dagarna i en skyttegrav. Här ser vi några herrar som har dukat upp ett bord med kanske lunch eller middag. Vem vet? Vaktar han dasset eller vaktar han byggnaden i bakgrunden? Efter ett tag så insåg man att det kunde vara klokt att ha en viss typ av frisyrtvång. Under första världskriget så var det inte kutyr att människor skulle, eller soldater skulle raka håret, men man insåg att vid skallskjutningar så underlättade det fruktansvärt om det inte var massa hår i vägen. Så därför så kom man efter första världskriget fram till att alla skulle ha kortklippt frisyr för att underlätta sjukvårdsarbetet. På bilden ser vi franska soldater, kanske några officerare och sjukvårdspersonal. Det var vanligt att man blev skadeskjuten eller kanske blev utsatt för olika sjukdomar av olika slag. Så därför så var sjukvården en otroligt viktig funktion under första världskriget. Första världskriget kan också säga vara första stegen till jämställdhet inom yrken. Kvinnor fick gå in i fabrikerna när männen var ute i krig. Och helt plötsligt så kunde man hävda att vi klarar också eran typ av jobb. Tack vare att kvinnorna behövdes inom industrin så ledde det också till att kvinnans röst började höras mer och mer. Någonting som gjorde att man i många länder inlämnade någonting som kvinnlig rösträtt. Vilket i sig var ett stort framsteg för kvinnor som tidigare ansetts haft en intelligensnivå på en 4-åring. Vilket man kan tycka idag är väldigt konstigt, men där och då
inte alls, utan kvinnan har varit fruktansvärt förtryckt. Men första världskriget är som sagt steg ett mot en jämställd arbetsmarknad.